Folk här nere. Var? Det är i trappen. En är knockad. Jävlar vilken snipe! Välkomna tillbaka till lite Fortnite här på kanalen. Vi har precis klarat oss över 4000 subs. Det är helt sjukt alltså. Allihopa som är nya, allihopa som är gamla, missa inte min giveaway. Den ligger i beskrivningen under filmen. Tillsammans med General Goldfish länk till hans kanal. Hoppa jättegärna in och ge han lite kärlek och subba på hans kanal också. Han lägger ut lite Fortnite, han har börjat livestreama även på YouTube och det är en kär god vän. Så hoppa över till honom också och om inte annat så får ni bara njuta av filmen. Enjoy! Åh, ett blåbär. Ja... Det var ju just det. Jaja. Such is life. Yes. Alltså det är giveaway idag, eller? Ja, jag startade eller idag. Snart. Mm. Men avslutar den på söndag. Oh. Som en 4K 30-årsfest och säsong 4 special. Det var mycket, mycket den. Många ord på samma gång. Mhm. De är på närmaste huset här. Jag ser. Wow! Han har sniper med. Åh, han dog. Var han ensam? Ja, det verkar så. God damn. God damn, sir. Ingen Rick James där inte. I'm Rick James. Vad jävlar är det dött folk till höger och vänster? Ja. Tyckte nästan jag hörde det. Ja. Det är två här nere. Jag tror det är mina stream snipers. Skulle kunna tro det va? Fan, de tog vägen. De är där bakom. Ja, det är de. Nice. Kablam. Kablam. Och en till mini. Mm. Det är bara att tacka ta emot. Ja, för fan. Aldrig fel med mini. Nej. Det är någon in i farmen också, tror jag. All right. Det är dansgolvet där. Ja, där nere. Ja, jag ser dem. De är där nere. Japp. Yep. Bara kvar han skjuter lite. Ja, man. Jag håller koll på dansgolvsgrabbarna. Ja, jag gör det. Miss. Deras bas faller där borta nu. Ja, jävlar, nu är de borta. De också. Dansbandskillarna är på väg ut. Sådär, ja. Han var själv. Reload! Yay! Spring! Det tycker jag inte att du ska göra, Benjamin, utan spara månadspengen. Fyll du på med den om du vill. Jag har en extra nu. Nej, det är lugnt.
Fan, behöver vi snurrig? Det är ammo alltså. Första. Vad behöver du? Det är samma bulle till AR som till den jävla Light Machine Gun. Ja, det är det. Oh, jävlar vad mycket vi dödar. Här är det. Jumbo kallar mig för dammsugan av en anledning. Förstår det. Sådär då. Välkommen tillbaka. Thank you. Jag tror att jag har folk inne hos mig här. Och rätt över gatan. De kommer på baksidan. Där. Han har träffat 8. Jag skadade den första, vet du. Ja, han kommer in. Rocket launcher, snubben är där. Nice. Insta. Här ligger en scar till dig. Ja, jag hittar en egen scar. Ja, men då så. Här ligger en auto sniper om du vill ha. Nej, jag hittar en rocket launcher. Ja, jag med. Nice. Känns som att vi är rätt bra gearade. Ja, men typ. Men du, jag trycker nog medkittet med så har vi fullt det. Ha gott, Benjamin. Tack för att du stannat och tittat så länge. Jag väntar med mitt lite stund. Men jag har fullt. Ja, jag hade med fullt och full sten och 777 metall. Dammsuga jas liksom. Det går bra nu. Folk här nere. Var? Det är i trappen. En är knockad. Jävlar vilken snipe! Ja, jag har typ inga raketer så att... Jag kan droppa några så. Ja, vi tar det sen. Du kan nog fortfarande leva. Sprang ner? Ja, men vi sköt ju 9 rockets in, rätt in. Träffar de eller nej? Nej. Men det är konstigt att det ligger vapen där. Dog de eller inte? Jag vet inte fan. De dog inte på grund av oss eller va? Nej. Jag hittade en. Ja, jag med. Jag hittade 2. Snyggt. Ace. Ace boys. Här är folk. Tjena här, Ace. Ja, de är där borta. Ja, och närmaste också. Närmaste också, jävlar. Uff, han har träffat 47. Värsta håset. Han springer. Pusha. Ladda om rocket launchen bara. Webcamen. Bullen, jag ska vara ärlig och säga att jag vet inte vad det är. Jag köpte den på en Facebook-loppis. Fan vad de sprang då. Vi kan ju fan hålla cirkeln här istället. Ja, ja, det tycker jag. Vi har ju high ground här vid. Ja. Åh, den träffar. Min träffar. Nej, din träffar. Jo, jag fick en. Han faller. Jag pushar. Min träffar där. Nej, fick de snyggt. Bra jobbat! Jävligt bra jobbat. Den dansen är så ful! Den är så jävla bra. Ja.